Vi pratade så aldrig om den där bilkrocken, men det som var det värsta. Vad var bilkrocken då? Jag kommer inte ihåg hur det var, men han hade ju tydligen kört in i någon bil. Han hade ju reckless drivat, vad det nu? Han hade väl suttit och smsat eller vad fan. Och så hade han kört in i en bil som hade åkt in i en annan bil. Ja, med många botten, med många botten. Den människan typ stendog i krocken. Men han har ju vunnit OS-guld, så det är okej. Oh my god, det var nice. Det oh my god, jag får han också! Oh my god, nice! Åh, tack Kromi. Nej, kolla där! Kolla där! Kolla, titta på Zlatan! Titta där, titta här! Det är mål! Jag tänkte fokusera Kromi, men sen såg jag Greyman där. Ett HP. Jag healar. Oj, det där var inte bra. Akta, akta, akta! Backa, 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 backa! Överlevde med 100 HP. Fuck, Chrome är annoying. Vi tar en late game. Hon är så jobbig, hon får ju sina talents två levels före alla andra. Oh, fuck, jag är död. Fan, boys care. Är de redan tillbaka? Ja, just det. Vänta, locka mig inte! Ah! Ah, fuck. Jag såg inte vad jag gjorde. Jag kunde inte! Jag kunde inte gå åt sidan! Jag går och sokar topp istället. Ja. Tror alla pushar en lane för de la ett keep. Ja, vi måste skydda den ner. Det är bara defa och en sokar, så är det lugnt. Vi är alla kvar där nere, eller? Eller är någon på väg upp som kommer döda mig? I princip, ja. Jag ser fyra i alla fall. I princip är alla kvar, men de är på väg till dig. Precis. En kan vara på väg. Ja, men det är lugnt. Ta den här fittan då. Ja, Chrome kom topp. Bra. Men fuck, jag kan inte. Han har protectat dem nu. Döda deras payload bara. Ja, protectat dem. De har bara Chrome här uppe. Jag vet inte fan vad de skjuter. Backa, backa, backa. Det är Mage. Nej, det var Mage. Aha. Ja, ingen utav dem är här uppe, så vi får våran garanterat i alla fall. Ja, det är bra, det är bra. Akta, de har trapped där, Tobbe, därifrån. Måste ta fontänen bara. Mm. Nice root. Ja, det är bra. Akta den jävla mage, den bara livsfarlig. Jag healar inte dig Pons, så be careful. Ja, jag kan heala mig själv. Lort. Akta där, hon... Jag rotar dem, jag försöker rota dem i mitten här. Fan, missa. Healen är där, healen är låg. Det är bra. Försöker pusha här av bot. Protekta mig. Bra. Jag kommer. Ah, oh, nice, nu kan vi pusha med Tobbe. Ah, jag går och tar payloaden. Akta, akta Pontus, jag healar dig. Ja, bra. Hans skeleton king är helt vital. Han bara rotade. Typ, försök att... Backa. Vi kommer kunna ta ner det där fortet som. Var det någon som såg om de hade team eller? Eller såhär, party?
Jag vet inte fan. Jag har ingen mana, så jag kan hila bassen. För alltså, om man tänker... Gå på Chrome om du kan. Kolla där uppe, de har inte tagit sin... Jag pushar kartan. Vi borde försöka trycka bort så vi får hem till rocket. Ja, för han står ju bara där uppe, Skeleton King. Jag portar, jag måste ha mana. Så kommer jag sen bort. Vi måste trycka bort allihop så vi kan få... Fortress, ja. De pushar topp också. Ja. Så han ska jag går topp. Men du kan jag rösa honom där. Behöver typ hjälp på topp. Behöver hjälp på topp. Ja, vänta. Jag kommer upp. Måste deffa topp. Ja, jag går topp. Nej, jag håller mig bort. Eller ja, vänta. Topp är upp. Ja, det är bättre. Två ranged. Akta er för hans hand som kommer ut. Då får han HP. Bara ta fontän. Jaha, nu är jag ultin. Nu är det bara... Kommer topp. Med det där Greyman. Jag offrar mig för Forty Boys. Oh, nice. Ja, vi har två rockets i nästa i alla fall. Hur fan kan han överleva det? Jag fattar inte heller nu. Jag visste inte att han kunde bli stealthad. Det måste vara någon talent. Jag ser om tärsar honom, jag vet inte. Ja, just det. Nej, just det. Det är en talent när man switchar... När man switchar form där. Den har jag aldrig haft, jag vet inte fan. Måste ha missat den, eller som de har lagt till. Jag stannar kvar topp, för de kommer försöka pusha våran town här. Vi måste typ en till topp, tror jag. Den är inte mycket HP kvar. De pushar våran payload nu. Nice. Så. Det är bra. Ja, de har sin här också. Jag går upp med den. Ja. Magen är här, akta. Det kommer vara så tills på tisdag. Ja, nej men hon kan inte göra så mycket heller. Hon står ju så jävla långt bort, men... Nej, det är sant. Det är bara backa om man tar mycket skada, för hon kan inte göra någonting typ. Oh fuck, jag måste backa. Bara håll topp och... Kan de pusha eller? Nej, ja, där är bra. Vi pushar topp, jag säger. Ja, vi tar... Oh fuck. Ja, njuka fortet. Ja, det är bra, Tobbe. Jävla nice. Det blir som att jävla extra tool som sådär. Det är bra.
ta tornet också. Ja, okej. Så jag går bort. Jag går bort nu, boys. Gankrum. Jävlar, nice tommer alltså. Det där är ju fan sickan MVT i hela laget. Ta deras payload om ni kommer ikapp. Ja. Ja, jag försöker. Nej, det är fan kört. Men vi kan döda dem. Ja, han drog. Healen är här. Ja, han återupplivades nu. Jaha, här är han som är på mig. Ja, han dör ju aldrig riktigt. Han spökar. Ja, just det är Lorik. Lorik. Ska vi inte ta bossen? De har många vid liv. Men de verkar ju skita i objekt i alla fall. Chansar på bossen, boys. Nej, de har bara en död. Pusha in den här så vinner vi. Ja, jag kommer ner. Jag ultar. Oh. Remain. Yes, payback. Well done. Payload firing upon enemy core. Killing spree. Ah, där. Jävla sopa. Jag kommer till er. Jag går topp, soka lite. Ja, jag tar den där. Vi möter dem och tar dem då. Oh, vi healar, Dalle. Ja. Nice. Akta på. Ja, nu kan du ta det, hur det var. Över hjälp här, boys. Ja, vi vinner, nice. GG. Det är bra. Easy, boys. Fan vad lätt, alltså. Fan vad det var nice med Sergeant Hammer, att vi bara pushade och fick typ två portar som var med minst. Det här grejen brukar vi ändå ha problem med. Fan, nu har vi ju bausat två gånger. Ja, faktiskt. Och de försökte få topp där, men... det var ju en rysk jävel. Fan vad bra. Det är alltid skönt att vinna mot ryssar. Legolas, jätta. Fy fan vad skönt att vinna över dem som har döpt sig till Legolas. Oh my god.